I den här introducerande videon så ska vi titta på ett av de mest centrala begreppen i linjär algebra. Och det är vektorbegreppet. Så vi ska titta på vektorer. Och vad det gäller vektorer så har du säkert stött på begreppet tidigare. Framförallt i fysiken, när vi ritar kraftpilar. Vi talar om kraftvektorer. Och vi kommer under den här kursen också att titta på den typen av vektorer. Men vi kommer ha ett allmänna angreppssätt. Vi kommer göra en mer allmän definition av vektorer. Så i vår kurs så kommer en vektor allmänt sett helt enkelt vara en samling av tal, så kallade koordinater. Så en vektor av dimension n är helt enkelt en ordnad uppsättning tal, a1 till an, reella tal kommer vi i alla fall i den här kursen att förutsätta, och de kallas som sagt koordinater. Och vi kommer se senare vad de här har för koppling till det här tidigare begreppet, vektorbegreppet, som du känner till. Så det här är ett exempel på en så kallad endimensionell vektor, där n är något positivt heltal. Och om vi nu ger den här vektorn ett namn, låt oss kalla den för u, så när vi betecknar vektorer så brukar vi använda ett streck ovanför. Ibland kan man också använda fetstil för att markera att det är en vektor. Okej, så låt oss titta på några exempel på vektorer. Vi kan till exempel ha en vektor u med en tvådimensionell vektor som är lika med 3, 1 till exempel. Och vi säger då att det här är en vektor i R2. Så R2 betecknar mängden av alla tvådimensionella vektorer. Men vi kan också ha av högre dimension. Vi kan till exempel ha vektorn minus 1, en halv, 0, 3, pi, som då är en vektor i R5. Och ska vi ta ett exempel till. Till exempel vektorn W. Och vi kan till exempel, vi kan ha vilka reella tal som helst, så det kan vara till exempel bara vara nollor. Och där, då kallar man som vektor för nollvektorn, och det betecknas med noll streck. Så det här är ett exempel på nollvektorn i R4. Så det här är en vektor i R4. Okej, så vårt vektorbegrepp är helt enkelt, det allmänna vektorbegreppet är bara en ordnad samling av reella tal. Man kan också studera vektorer, komplexa vektorer där vi har komplexa tal, men vi kommer jobba med reella tal. Man kan då undra, vad har då de här samlingen av tal att göra med de kraftpilar, de kraftvektorer som vi är vana vid? Ja, då får vi gå över till hur vi kan göra geometriska tolkningar av våra vektorer. Så låt oss titta på hur vi geometriskt kan tolka vektorer, tvådimensionella och tredimensionella vektorer. Och låt oss ta ett exempel. Vi tar det exemplet som vi hade tidigare. En vektor, en tvådimensionell vektor, u lika med 3, 1. Så det här är som vektor i R2. Och som vi ser här, beteckningen 3, 1 ser precis ut som den beteckning vi använder för punkter i planet. Och det är precis så vi kommer att tolka den här vektorn, som ett geometriskt objekt i planet. Så vi ritar då ut ett koordinatsystem för planet. Vi behöver en x- och en y-axel. Och vi kommer förutsätta att axlarna är vinkelräta som i figuren. Och så markerar vi punkten 3, 1. Så den har vi någonstans här. Och vi skulle kunna använda den här punkten som en geometrisk tolkning av vektorn 3, 1. Men vanligtvis när det gäller vektorer så brukar man istället tolka det som en riktad sträcka. Så vi ritar ut en riktad sträcka från origo till punkten med koordinaterna 3, 1. Och det här använder vi som en geometrisk tolkning av vektorn 3, 1. Så det här är en geometrisk tolkning av vektorn u. Nu visar det sig här att det är lämpligt och vara lite mer generös vad det gäller geometriska tolkningar och inte bara tillåta att riktade sträckan startar från origo. Så om vi tittar på den här riktade sträckan, det som utmärker den, det är att den motsvarar en förflyttning 3 steg i x-riktningen och 1 steg i y-riktningen. Och som en geometrisk tolkning kan vi använda vilken annan riktad sträcka som helst, bara den har förflyttningen 3, 1. Så att den motsvarar förflyttningen 3 steg i x-riktningen och 1 steg i y-riktningen. Så vi kan alltså välja en annan startpunkt. Så det här är också en geometrisk tolkning av vektorn 3, 1. Och vi kan välja vilken annan riktad sträcka som helst med en annan startpunkt. Återigen förflyttningen 3
1. Och även det här är en geometrisk tolkning av vektor nu. Så vi tillåter alltså ha olika startpunkter. Det här var i R2. Vi kan nu göra motsvarande tolkningar av vektorer i R3. Så vi har till exempel U3, 1, -2 som är en vektor i R3. Och då får vi göra geometriska tolkningar i rummet istället. Och då behöver vi 3 stycken koordinataxlar. Så vi tänker då att vi har en x-axel, vi har en y-axel och en z-axel. Återigen, vi tänker att alla de här är vinkelräta mot varandra. Vi gör som tidigare, vi markerar punkten 3, 1, -2. Så då har vi 3 där, vi har 1 där och vi har kanske -2 där. Och markerar vi den punkten, låt oss först gå i xy-planet och sen går vi 2 steg neråt. Då hamnar vi någonstans där. Och den geometriska tolkningen av vektorn, då använder vi den riktade sträckan från origo till punkten med de koordinaterna. Så det här är mitt u. Men precis som ovan här, vi kan också använda en annan startpunkt. Så väljer vi till exempel startpunkten här uppe, så är även det här en geometrisk tolkning av vektorn u. Det viktiga är att den är lika lång och lika riktad och pekar på samma håll. Det viktiga är alltså att den har 3 steg förflyttning i x-riktningen, 1 steg i y-riktningen och att den är 2 steg motsatt z-riktningen. I så fall så kan vi använda det som en tolkning. Och nu inser vi här också att det är egentligen bara i R2 och R3 vi kan göra den här typen av tolkningar. Och om vi har R upphöjt 1 större än 4 så kan vi inte göra en sån här geometrisk tolkning. Vi har inte 4 dimensioner, rumsdimensioner. Men det visar sig att vektorer i Rn 1 större än 4 ändå är användbara. Vi kommer att säga att vektorer är inte bara geometriska objekt. Det är ett sätt att tolka dem på. Vi kan också se dem som till exempel mätvärden i något tillämpat problem som vi jobbar med.